Hej och välkommen till kvällsnyheterna. Klarar du dig utan stöd från samhället i en vecka? Att alla medborgare ska kunna göra det är en av huvudpunkterna i den uppdaterade krisbroschyren som MSB och regeringen presenterade på en pressträff. För den svåra säkerhetspolitiska situationen. Regeringen har släppt en ny version av broschyren Om krisen eller kriget kommer. Den uppdaterade broschyren har mer utförlig information än tidigare och täcker hot som terrorattacker, cyberattacker och kärnvapen. Den tar också upp hur man kan stoppa blödningar, vilket visat sig viktigt från kriget i Ukraina. Är det ett väpnat angrepp som vi är under eller i, då är det inte hjärt- och lungräddning som kanske är det vi använder som det viktigaste, utan det är att stoppa blödningar. Så då går vi in på det i broschyren. Vi har också lärt oss från Ukraina att man måste vara väldigt tydlig och nå ut med var söker jag skydd och vad är det för skydd som jag kan få. Där är vi tydligare i den här broschyren. Det är både allvarliga, liksom stora frågor till handgripligen konkreta åtgärder som inte fanns i den förra broschyren och som finns i den här. Så den här är lite pedagogiserad. Det är liksom punkter och den är konkretare. Hur ser din krisberedskap ut om krisen eller kriget kommer? Jag vet vad jag har skyddsrum. Jag har en vevradio som jag kan ladda min telefon. Det är väl ungefär det. Sen har jag massor med konserver. Jag tänkte så här, va, att man får väl lösa det när det är dags. Så att det ingenting speciellt förberett. Ännu har vi liksom inte nått till siffror att hälften av svenska befolkningen har tillräcklig beredskap. Så att vi har ett bättre utgångsläge men mycket kvar. Den är ett viktigt bidrag till att öka vår gemensamma motståndskraft. Inflationen sjunker. Mätt i KPIF uppgick den för september till 1,1% jämfört med 1,2% i augusti. Räknar man bort de låga energipriserna är inflationen 2%. Sammantagna inflationen är låg och den är under Riksbankens mål. Riksbankens mål är ju inklusive energi. Det här skulle jag tolka som mjukt ändå. Sen vet vi aldrig vad som händer med energipriserna framöver styrs mycket av globala händelser. Så det gör ju att man ofta vill titta på den här så kallade kärninflationen då. Och den ligger då på 2%, men har ju trendat ner nu under drygt ett års tid. Ur ett riksbanksperspektiv då, där man vill ha en inflation på 2%, så ser man ju en risk för att vi kommer få för låg inflation framöver. Och därför måste man då så här, lätta på penningpolitiken då. Ett förbud mot kusinäktenskap har utretts. Syftet är att motverka hedersförtryck och tvång, särskilt för flickor och kvinnor. Lagen föreslås träda i kraft 1 juli 2026. Tack så mycket. Kusingiftermål har blivit allt vanligare och ofta handlar det om kvinnor som gifts bort mot sin vilja. Kusinäktenskap är starkt förknippat med hedersnormer och utöver ett svenskt förbud vill regeringen också att utländska kusinäktenskap inte erkänns i Sverige. Intentionen med det här greppet, det är ju att komma åt de strukturer som ska vi säga odlar ett tvång där enskilda människor inte får fatta viktiga egna livsval om exempelvis vem man ska leva med, vem man ska gifta sig med. Men det är också de konkreta konsekvenserna av så att säga en viss. Ett dotterbolag till den krisande batteritillverkaren Northvolt har gått i konkurs. Northvolt 1 Expansion AB som bolaget heter har skulder på mellan 2 och 3 miljarder kronor. Konkursförvaltaren hoppas hitta en köpare till tillgångarna som huvudsakligen består av ett pågående byggprojekt för en ny batterifabrik intill Northvolts anläggning i Skellefteå. Trots att koncernen försökt hitta en lösning under flera veckors tid har dessa ansträngningar misslyckats. Enligt Northvolts pressansvariga var konkursen ett nödvändigt steg för att skydda moderbolagets finansiella stabilitet. Konkursen kommer dock att påverka ett antal leverantörer och underleverantörer som har varit involverade i projektet.
Orkanen Milton, en kategori 5-orkan, rör sig mot Floridas västkust. Enligt prognoserna kan orkanen försvagas till en kategori 3 innan den når land sent onsdag kväll eller tidigt torsdag morgon, uppger ABC News. Orkanen Milton, som har ökat till kategori 5, den högsta på skalan, närmar sig Floridas kust och kan bli den värsta stormen som drabbat Tampa på över 100 år. Vindbyar på upp till 70 meter per sekund har uppmätts och president Biden har godkänt en nöddeklaration för att frigöra federala resurser. Tampas borgmästare har uppmanat invånarna att snabbt evakuera och långa köer rapporteras på vägarna när boende flyr området. Krismyndigheten förbereder nu de största evakueringarna sedan 2017. Sverigedemokraterna toppar årets maktbarometer som mäktigast i sociala medier, trots att de är näst störst på Facebook. Humortrion JLC är fortsatt störst på YouTube och näst mäktigast i landet. Enligt årets maktbarometer från Medieakademin är Sverigedemokraterna den mest inflytelserika aktören på sociala medier i Sverige, tätt följd av YouTube-stjärnorna JLC. Plattformar som X och Facebook har tappat engagemang medan Aftonbladet är störst på TikTok. Samtidigt har högerpolitiska aktörer ökat sin närvaro på X. Att förklara vad som driver deras stora genomslag är ju att de har stark närvaro på alla plattformarna och att de är ganska distribuerade, inte bara ett konto utan det är flera konton, flera företrädare och officiella konton som har stort genomslag på respektive plattform och så aggregerar det upp till en sammantaget väldigt stark närvaro. De kommer väl sannolikt att fortsätta på inslagen väg. De ser ju att nu får de också extern bekräftelse på att det de gör har varit framgångsrikt. Tack för ikväll!